Hej och välkomna hit! Jag heter Johanna, är barnmorska. Jag har arbetat som barnmorska i ungefär 12 år nu. Arbetat med både gravida, födande och nyblivna föräldrar. Just nu arbetar jag på barnmorskemottagningen Hjärtat i Uppsala och där jobbar vi också på förlossningen här i Uppsala. Det här är ju föreläsning i nummer 3 av 3 i en serie och vi kommer att prata kring den första tiden med barnet idag. Då kommer vi prata om vad som händer direkt efter födelsen, det vill säga med BB eller om man går hem och vad händer runt omkring där. Vi kommer att prata om omställningen som sker i livet, både den fysiska men också den psykiska omställningen. Vi kommer också prata en del om bäckenbotten och hur man kan göra bäckenbottenträning och fysisk träning efter födandet. Och sist men inte minst kommer vi också gå in lite på det nyfödda barnet och dess kapaciteter så här efter förlossningen. Då kör vi! Efter förlossningen så kan man ju antingen stanna kvar på BB eller åka hem. Och det är ju ingenting som man bestämmer precis här och nu utan mera där och då. Och om allting är normalt, det vill säga det man har haft en normal graviditet och förlossningen har gått bra och ni mår bra och amningen funkar och då får man åka hem ifrån förlossningen. Om man åker hem då inom 72 timmar kallar man faktiskt det för att åka på tidig hemgång, så har man kontakt med de som kallas för BB på väg, i alla fall här i Uppsala. Det ser lite olika ut i olika delar av landet. De här barnmorskorna har kontakt med er och hjälper er att fixa med amning till exempel, få råd och stöd kring det, men också gör återbesök och ordnar med provtagning på barnet också. PKU-provtagning som ska tas när barnet är mellan 48 och 72 timmar gammalt. Det kan ju vara så att man känner att man behöver stanna på BB, det kan finnas en anledning till det och då gör man det. Och då finns man kvar på sjukhuset och får åka över till en annan avdelning oftast. Men hur är det nu då den här första tiden hemma när man kommer hem? Ja, det är en stor förändring såklart och då tänker jag att vi ska prata först lite om de fysiska förändringarna och lite tips kring vad man kan tänka på kring det. Och blöda det gör man ju i början och det är ju från där moderkakan har suttit. Moderkakan sitter ju i väggen på livmodern och när den lossnar så blir det ett sår där som sen drar ihop sig och blir mindre och mindre. Men blödningen i början och första dagarna kan vara ganska stor. Så då är det bra att ha lite bindor och så hemma. Man kan också tänka på att om det är så att man skulle få infektionssymptom, alltså det vill säga att man skulle få ont i magen, feber eller så ska man också höra av sig till sin närmsta sjukhus för då kan man ha fått en infektion i livmodern. När livmodern drar ihop sig så här som den gör så kan man känna av efterverkar kallas det för. Det vill säga det att det känns lite grann som verkarna under förlossningen fast man har dem lite mildare. Men man kan ibland behöva lite smärtlindring mot det. Och en av de sakerna som är väldigt bra just för det är att använda sig av en värmekudde och lägga över. Och kanske speciellt faktiskt när man ammar. För då frisätts ju de här oxytocinhormonerna som drar ihop livmodern lite extra. Så det kan vara bra att ha en sån. Sen är det bra att tänka på när man sitter hemma och ammar kanske att man ser till att dricka mycket vatten. Kanske alltid ställa ett glas med vatten bredvid sig när man ammar. Det går åt väldigt mycket vätska av amningen och också bara omställningen faktiskt från en gravid kropp till att inte vara gravid längre. Sen är det också så att dricka är bra av en annan anledning. För jag har tagit fram några saker som är bra mot förstoppning här. För det är väldigt lätt att bli förstoppad i början efter förlossningen. Och det är kanske inte det som man ser mest fram emot att gå på toa och bajsa direkt efter. Så att då kan det vara bra att se till att man håller igång magen lite. Så här har jag tagit fram lite katrinplommon till exempel som man kan ta och även linfrön. Och det måste man ju då kombinera med vattnet. Det finns även läkemedel som man kan ta och köpa på apoteket så att man kan få hjälp med det här med förstoppningen.
Förutom ont i magen för liksom efterverkar så kan man ju också känna av underlivet en del. Och då har jag tagit fram lite tabletter här eller så som man kan ta. Alltså man kan ta både Ipren och Alvedon under den här tiden. När man är gravid ska man ju inte ta Ipren, men när man ammar är det ingen fara alls. Så det kan ju hjälpa både mot efterverkar om man har det och mot smärta i underlivet. Smärtan är oftast värst de första dagarna och då är det ofta svullnaden som är jobbig. Och då kan man ta till en så kallad isbinda. Om man tänker sig att man har en vanlig ren binda och sen så tar man helt enkelt en sprayflaska eller under kranen går bra också och så sprayar man den med vatten så att den blir ganska ordentligt blöt. Och sen stoppar man in den i frysen och så får den ligga där tills den har blivit ordentligt kall. Sen kan man ta ut den och helt enkelt lägga en vanlig binda under och ta den här och lägga den i underlivet. För då kan det minska på svullnaden och också vara skönt för smärtan faktiskt. Det kan kännas som att det är lite konstigt kanske, att det blir väldigt kallt, men det är faktiskt för många väldigt skönt. Så det är en sån sak man kan enkelt ta till själv hemma. Många funderar ju efter hur man ska komma tillbaka till sig själv, både när det gäller underlivet och sin kropp, när det gäller träning och så. Och därför så har jag med mig min kollega Karin här idag. Hon är också barnmorska och lite av en bäckenbottenexpert. Så jag tänkte vi skulle prata lite grann omkring just bäckenbotten och träning. Så att Karin, vad tycker du är viktigt att tänka på när det gäller bäckenbotten direkt efter förlossning? Det allra viktigaste det är ju att man försöker hitta tillbaka till sin bäckenbotten, att man hittar knipfunktionen igen. Det händer att man kan kissa på sig dagarna efter förlossningen och det här brukar ju vara väldigt övergående. Men du bör ju hitta tillbaka till din bäckenbotten och då kan man börja med, precis som du har haft en axelskada, att du börjar cirkulationsträna. Så kan du också tänka precis samma sak med din bäckenbotten. Att du börjar knipa, att hitta tillbaka, knipa runt ändtarmen, ringmuskel, runt anus och försöka hitta det där knipet, knipa upp mot urinröret, precis som man står i kö när man väntar på att komma in på toaletten och försöka knipa längs hela slidan så att man får ett ordentligt knip. Och från början gäller det bara att hitta det där. Men sen när svullnaden börjar lägga sig i underlivet och det känns bättre så får man börja med fokuserad bäckenbottenträning. Och vad finns det för positiva fördelar med det här med knipövningar, bäckenbottenträning? Varför ska man göra det? Ja, det är ganska tråkigt, men det är faktiskt viktigt. Dels för att om du vill komma igång med lite mer belastande träning sen, viktbelastande träning som till exempel hopp eller löpturer, då måste du ha en stark bäckenbotten. Och du ska ju leva ett långt liv och du ska kunna lyfta. Och då bör du ha en stark bäckenbotten. För vet du vad? Under själva förlossningen, då är det vissa muskler i bäckenbotten som kan tänjas ut 3 gånger sin längd. Och det gör att man måste hitta tillbaka till den där. Och många kan också uppleva en tyngdkänsla i slidan efter förlossningen. Och det här är inte farligt, det är ganska naturligt. För också slidväggarna har blivit väldigt uttända. Så att, och det här kan också hjälpa till om du tränar upp musklerna i bäckenbotten. Hur lång rehabiliteringsperiod är det kring bäckenbotten? När ska man tänka sig att man kan bli lite som vanligt så? Jag tänker att du bör nog knipa 3 månader ungefär. Och väldigt fokuserat då. Du kanske börjar med 5 styrkeknip 5 sekunder morgon och kväll. Men sen utökar du. För det är viktigt att du jobbar med muskler så att de blir ordentligt trött. Men innan du kan börja löpträna eller hoppa så bör du vänta 4-6 månader. Lite beroende på träningsbakgrund. Och innan dess får du göra andra saker. Promenader kan vara bra första 4-6 veckorna. Och sen vill man börja cykla eller simma går det bra. Men vad man vill göra då. Ja, jag förstår. Ja, för det är ju
det är ju vissa som känner att man verkligen vill komma igång och man kanske vill liksom börja gå ner i vikt efter förlossning och allt sånt där. Men då är det viktigt, precis som du säger, det här med bäckenbotten låter som att du tycker att det är det viktigaste. Liksom. Ja, tungt belastade övningar får man vänta med. Men sen är det ju bra att använda skelettet så man inte blir urkalkad och att man börjar också. Så promenader är jättebra. Så promenader och träna bäckenbotten är liksom de viktigaste sakerna. Absolut, ja. Och vill man börja med styrketräning av muskelgrupperna så ska du tänka på att du ska ha din bäckenbotten med dig. Och lyfter upp din bebis från golvet, att du verkligen använder bäckenbotten och kniper när du lyfter. Jag förstår. Bra. Tack så jättemycket Karin för det. Ja, tack själv Johanna. Nu har vi pratat om den fysiska omställningen efter förlossningen. Då tänkte jag att vi skulle gå in på lite grann kring den psykiska omställningen efter förlossningen. Det är ju mycket som händer i kroppen, både när man är gravid men direkt efter födandet. Och inte bara kroppsligen utan också faktiskt i huvudet. Det är en stor förändring i ens liv i stort. Och man vet att det här skapar väldigt många olika känslor. Såklart så skapar det väldigt mycket lycka och kärlek kring det här nyfödda barnet. Men det kan också skapa en del jobbiga känslor såsom nedstämdhet eller depressioner. Vi vet att ungefär 10% av alla nyblivna mammor och 5% av alla nyblivna pappor eller partners får en depression efter förlossningen. Och det här är ju någonting som är väldigt viktigt att bära med sig och tanka kring det här. Och kanske speciellt om man bär med sig någonting i bakgrunden. Att man kanske har en liten ökad känslighet för psykisk ohälsa. Kanske varit deprimerad eller utbränd någon gång tidigare i livet. Att man är lite extra uppmärksam då. Att man håller lite koll på varandra i paret och man har familj runt omkring sig som kan hjälpa en kring det här. Ofta är det ganska svårt att själv avgöra vad man är i psykiskt mående just för att man vet inte riktigt hur man ska må direkt efter. Och BVC-sköterskorna kommer också att fråga er om hur ni mår och ni kommer att fylla i formulär kring det här för att också upptäcka psykisk ohälsa. Det finns mycket hjälp att få. Så att om det är så att man känner att jag känner mig mest bara nere hela tiden. Jag känner ingen glädje. Jag kanske känner att jag inte älskar mitt barn. Så är det ofta känslor som är förknippade med en psykisk ohälsa. Och det kan man få hjälp med. Så håll lite koll på varandra kring det här. För det är ju en jättestor förändring som sker. Hela ert liv förändras och vardagslivet förändras. Och era roller och rutiner förändras. Sömnrutiner och även om man tänker sig att man har varit en arbetande kvinna som helt plötsligt kanske är hemma och är en ammande kvinna. Eller en partner som har varit en väldigt aktiv på jobbet människa som helt plötsligt kanske vill vara mer hemma. Allting förändras och där kan det vara viktigt att tänka på att man liksom pratar kring det här. Hur får man relationen att bli bra då? Ja men det vet ni allihopa att en A och O i en bra relation är kommunikation. Det vill säga att man pratar med varandra hur man mår. Och det är lätt annars att det här blir en ganska skev bild och lätt för sömnen blir annorlunda och tidsperspektiven blir annorlunda. Och jag tänker att jag skulle ge en liten bild av det för att det är ju så att man har en som är hemma med barnet och är nära barnet hela tiden intill och har liksom väldigt lite utrymme för sig själv. Och sen har man en som är på jobbet och som är liksom inte alls så i samma närhet och bara längtar kanske hem efter den här närheten med den här bebisen och sin partner som är hemma. Och då i mötet mellan de här så kan det bli ganska skevt att den ena känner bara jag vill inte ha mer närhet. Alltså bara låt mig gå och kissa, duscha, vad som helst bara för mig själv liksom. Medan den andra så här, jag vill komma hem och vi ska mysa och gud vad gosigt vi ska ha det. Och när man har två så pass olika tankar så kan det verkligen bli så fel. För den personen som kommer hem och bara längtar efter den här närheten blir liksom bortputtad och känner, älskar inte du mig längre nu eller?
Och från andra hållet så kan det vara verkligen så här, åh nej, nu kommer den, så vill han ha kramar igen, usch vad jobbigt till exempel. Men att man tänker där att närhet behöver inte alltid vara liksom, kanske närhet nära inpå, utan det kan vara små ord också. Och att man faktiskt kommunicerar i det och säger att du, det är inte så att jag inte älskar dig längre, men jag har varit så otroligt nära hela dagen. Jag behöver bara lite space för mig själv, en liten stund. Sen kommer jag tillbaks. Och att man kan ha den öppenheten för varandra är väldigt bra. Och samma sak gäller liksom sexualitet och sådär, som såklart också förändras väldigt mycket. Att här har man ju 2 olika ingångsfaktorer som är viktiga att fundera på och prata kring. Något som också är en väldigt stor del av diskussionerna i början när man har fått en ny bebis i relationen är just sömn. Sömn är någonting man pratar väldigt mycket om i början för att det blir lite för lite av det. Och det här påverkar ju såklart relationen i det fallet att man tänker sig att men, hur mycket har inte du sovit då? Jag får inte sova någonting. Du går ju bara till jobbet liksom, och sen kan du ta det lugnt här. Jag ska ju liksom hålla på med bebisen hela dagen. Medan den som kanske jobbar tycker att det är jättetufft liksom, att vara uppe mycket på natten och sen så liksom gå iväg och jobba. Så att det här kan bli ett stort diskussionsämne. Och sömn är ju också en sån sak som är väldigt viktigt för vårt psykiska mående. För att om det är så att vi inte får sova ordentligt så kan det ju också vara så att vi faktiskt mår sämre psykiskt. Och det är lättare att gå in i depressioner och så också. Och ångest och sådana saker. Så att det här med sömnen, tänk om vi kunde liksom istället för att prata om men hur mycket, tänk vad lite sömn jag får och vad mycket du får. Att istället försöka säga, men vänta här nu, vi måste få balans. Hur mår du? Hur fungerar det för dig när det gäller sömnen och tröttheten? Och hur funkar det för mig? Hur kan vi bygga upp det här så att det blir bra? Kan vi ta hjälp utifrån? Behöver vi ha någon som kommer? Och kanske tar och promenerar med vagnen ett par timmar så att vi faktiskt kan sova lite. Det är någonting som man kan liksom försöka vända lite på det så där i början. Jag tänkte att vi också skulle prata lite grann om det som kallas för jämställt föräldraskap. Det är ju så här att i Sverige så är vi ju väldigt jämställda om man tittar liksom ut efter hur det ser ut i världen. Vi har en föräldraförsäkring som är väldigt god, ger goda förutsättningar för att man ska dela på föräldraskapet och dela på tiden då i föräldrapenningen. Men det kan vara en bra tanke för er att fundera på hur ni vill göra med den här tiden som ni blir givna av Försäkringskassan. Om man tittar på hur man tar ut föräldradagar så vet vi det att de allra flesta dagarna tas ut av kvinnan då som har fött barnet. Man säger att det är ungefär 72% av dagarna totalt som tas ut av kvinnan. Och då om man tittar på liksom hur man ska skapa sig hur man kan skapa sig en god relation med sitt barn, så är det ju så att tid är en viktig del av det här. Vi vet att tid och närhet kan vara viktiga för att skapa en bra relation med sitt barn. Behöver ju såklart inte vara det, men om man har tid och närhet så är chansen för en bra relation mycket bättre. Och här kan man ju verkligen fundera på, men vilken sorts förälder vill jag vara? Vad vill jag att vi ska ha för slags föräldraskap? Hur ska jag kunna skapa mig den här tiden och den här närheten på ett bra sätt så att min relation till mitt barn blir så bra som möjligt? Och jag tänker att ni ska få fundera på några frågor. Jag tycker det är bra att ni tänker igenom de här och verkligen fokuserar och diskuterar hemma hur ni vill göra egentligen. Fundera på hur föräldraledigheten kan påverka vardera föräldrars relation till ert barn. Fundera på hur du kan skapa förutsättningar för att ditt barn ska kunna knyta an till dig. Och om du har en partner, hur denna ska kunna göra detsamma. Fundera på vad som är anledningen till hur du planerat att ta ut eller har tagit ut föräldrapenning. Hade du kunnat göra på ett annat sätt och vad skulle vara för- eller nackdelarna med det? Vad tror du är det bästa för barnet? Man kan ju tänka på liksom att
Är anledningen ekonomi till exempel? Ja, men prova att räkna på det. Jag har flera par som har kommit och sagt efteråt att det skilde inte lika mycket som jag trodde att det skulle göra ekonomiskt. Fundera på om du själv har olika förväntningar på mammor och pappor och vad kan det i så fall leda till? Om ni är 2 föräldrar och en av er ammar, fundera på hur den föräldern som inte ammar ska kunna vara nära barnet regelbundet. Vad skulle den föräldern kunna göra med barnet som också skapar närhet? Så ta till er de här frågorna nu och diskutera med varandra. Det är väldigt nyttigt och bra inför föräldraskapet. Och de ligger också på barnmorskemottagningen Hjärtats hemsida, så ni kan hitta dem där och bara klicka in och se dem där. Nu tänkte jag att vi skulle vandra över och prata lite mer om det nyfödda barnet och dess kunskaper. Det är ju så här att bebisen har ju redan från början är den ju en egen individ och det har ni redan märkt säkert ifrån magen. Det vill säga att den har en rytm och vissa tider på dygnet rör den sig mer och andra tider på dygnet mindre. Vissa bebisar är helt jättevilda i magen medan andra är lugnare. Och det är en liten individ där inne redan nu och det kommer ni märka när de kommer ut sen också att alla har ett olika temperament och de har också ett minne. Jag vet inte om ni har hört talas om det, men man kan ju faktiskt göra så att man spelar en speldosa eller har en sån här liten pingla på magen under graviditeten och när bebisen sen kommer ut och man spelar den här speldosan eller plingan på magen eller sjunger en sång eller vad man nu gör så kommer bebisen känna igen det här och känna en trygghet i det här. Det har man sett i forskning och det är lite coolt faktiskt. Den har ett minne, den kommer ihåg. Och den kommer också ihåg föräldrarnas röster. Mammans röst har den ju hört hela tiden när den låg i magen, men även partnerns röst hör den och känner igen den. Det är väldigt coolt. Så prata gärna med magen, även liksom under graviditeten. Skapa relation redan då. Bebisen kan ju inte prata med oss och den har ju inte ett språk på samma sätt som vi har. Men den har ju sina sinnen och den använder alla sina sinnen för att göra oss uppmärksamma på vad den vill. Det vill säga självklart, den kan skrika och vara ledsen och vara arg. Den kan visa glädje genom att prata med hela kroppen. Man kan se bebisar som liksom, de ligger och pratar så här. Det vill säga de pratar inte med munnen utan de rör kroppen på ett annat sätt. Så att de har sina sinnen men de pratar inte riktigt på samma sätt som oss än så länge. Jag tänker vi ska också ta upp lite grann kring det nyfödda barnet och saker man kan tänka kring det. Och frågor som vi brukar få eller som BVC-sköterskorna brukar få i början där. Och då tänker jag att vi tar upp de sakerna som brukar vara frågor. Och en av de sakerna som är en fråga som ofta uppkommer är prickar. Det vill säga det är hudförändringar. Det vill säga att de får prickar i ansiktet eller de får prickar på kroppen och utslag av olika slag. Och det där får de jättemycket frågor om. Och det är ju så att de har en väldigt känslig hy och de går igenom också väldigt mycket hormonförändringar i början. En del av mammans hormoner ligger kvar i barnet och kommer också skapa såna här olika sorters prickar. Men det man kan tänka på är ju att de är lite känsliga och att man undviker till exempel parfym. Så att man inte använder parfym i tvättmedel eller kanske i sin egen deodorant eller parfymer. Sådär, för att de är lite extra känsliga. Bad brukar vara en sån sak som vi får fråga om en del. När ska man bada? Hur ska man bada? Ja, nej men alltså ett nyfött barn så är inte så jättestort behov av att bada. Det är klart att man behöver torka bort bajs och sånt där som blir. Men annars så har man egentligen inget behov av att bada en bebis. Den blir inte smutsig som ett förskolebarn så. Det som man däremot ska tänka på är att man ska kolla i alla hudveck när den kommer ut. För ofta har de ju så lite hudveck, liksom gosiga, mysiga hudveck. Och i de här hudvecken så kan det finnas fosterfett. Det ser ut lite som vitt fett. Och det ska man ta och stryka ut på kroppen. Man kollar under armarna, man kollar i ljumskar och liksom hakorna. Och så får man liksom stryka ut det där. Fettet är ett jättebra fett så man ska liksom inte tvätta bort det utan mest bara stryka ut det. För om man låter det ligga så kan det härskna och så kan det bli liksom sår av det.
Men däremot bada, ja, det gör man mest för man tycker att det verkar mysigt. Och vissa barn tycker att det är mysigt och andra barn hatar det. Så det där får man se lite grann vad ens egen bebis tycker om. I början så ska man också ta hand om naveln. Ni vet den här naveln som kommer att trilla av efter 1, 2, 3 veckor någonting. Och det får ni mer hjälp omkring exakt hur man gör innan ni går hem från BB. Men att hålla den torr är liksom det som är A och O. För att om man håller den torr så håller sig bakterier ofta borta. Och den kan lukta lite och den kan liksom kladda lite och sådär. Men att hålla den torr och försöka få bort det där kladdet är det viktigaste. Bomullspinnar brukar vara bra att ha hemma för att kunna göra det på ett bra sätt. Hur klär man sitt barn då? Speciellt när man ska gå ut. Jo, alltså en bebis, om den ligger i vagnen, där är det ungefär 10 grader varmare än vad det är liksom utanför vagnen. Så det kan man ju tänka på att det blir lite varmare där inne. Och speciellt på sommaren när solen lyser på och sådär. Och om man lägger filtar över och sånt där, då blir det som ett tält liksom jättevarmt. Så man ska vara försiktig med att lägga över filtar och sånt där över suffletten. Men om man tänker sig att en grundregel kan vara att ett lager mer på bebisen än på sig själv. Men man måste vara där och känna. Man känner bak i nacken på dem. Så känner man om de känns varma eller kalla. Om de känns svettiga, ja men då tar man av dem lite. Och om de känns lite svala så kan man lägga över en filt. Man får prova sig fram. Man lär sig med tiden. Och en klassisk fråga som vi alltid får är, men vad behöver jag? Vad ska jag köpa för någonting då? Alltså det finns så mycket onödiga saker. Alltså det är helt otroligt. Man kan tjäna jättemycket pengar på det här. Det fattar ni. Om man går in i en affär så säger man att jag ska få en bebis. Då säger de så här, men den här behöver du för du vill väl det bästa för ditt barn. Så att det är väl klart att men då köper man ju på sig allt. För man vill inte vara en dålig förälder. Liksom. Så då köper man ju allt man bara kan hitta. Men egentligen så behöver man inte så mycket. Man behöver lite blöjor såklart. Man behöver kanske lite kläder, någon filt, någon liten mössa. Men vad behöver bebisar egentligen? Jo, de behöver ju närhet till sina föräldrar. Och de behöver kärlek och mat. Så att försök att så gott det går skala i det där med köpandet. Men jag vet att det är svårt. Det är svårt att hålla sig borta. Sist men inte minst så är det här med hur barnet ska sova. Och då finns det ju tydliga riktlinjer från Socialstyrelsen om att minska risken för plötslig spädbarnsdöd. Och då betyder det att barnet ska ha sin eget lilla utrymme där den ska sova på rygg när den sover själv. Sådär. Och så finns det också en hel radda med olika andra saker som man kan tänka på kring när det gäller just plötslig spädbarnsdöd. Så att kika gärna in på Socialstyrelsens hemsida så kan man se allting där. Några som kommer hjälpa er mycket kring det här är ju BVC. BVC går man ju till precis som man går till sin barnmorska under graviditeten. Man går dit och så väger man och mäter barnet och de fixar med olika vaccinationer och de kollar utvecklingen av barnet och de ser liksom att allting går framåt. Plus att de såklart stöttar er kring saker i föräldraskapet som kan vara tuffa och svåra och frågor och sådär. Och de ger ju också såklart amningshjälp. Kolla upp hur det funkar hos er och välj en BVC som ni tycker är bra. Se var ni hamnar någonstans. Det var de sakerna som jag hade tänkt att ta upp idag kring hur kroppen förändras, hur psyket förändras och också hur det blir med det här nyfödda barnet efter förlossningen. Nu vill jag önska er ett stort och varmt lycka till och sen så säger jag tack för mig.